Hei, hei tid, så vi atter her ved en nødgjøn parste av Gjerstamål. Og vi dere, som vant, Anja Hansen, som teker seg av det tekniske, hun bare teker opp og hun redigerer reisene. Og så det Paul Fære og jeg sjølver. Og jeg er ferdig en affær å spørre Paul hva vi ligger hånden av hjertet i det. Ja, det i Salme 8, vers 20, at han sier at lover vi i Herren det etter det. Vi har bilar lagt av åken, god frelsa okkara, og så stender det sjela. Og jeg var lært det til å høre det si at sjela med seg også om hette et eller annet. Takta til ettertektere. Jeg skjønner det. Ja. Og det som vi ikke med inn i midtelen til det her som det her som vi tar en linte til å bygge god om og som han sier nøy til. Og hva det som god sier nøy til i løy vi akkurat, det vi bygger. Det første også om til at jeg bare god om at jeg kan stolt løyken fram her. Men han sier nøy. Og han sier at det var ikke hans oppgave, men jeg skulle gjøre meg helt i til hans. Det er også om at det er uttrykk her. At gjøre meg helt i til hans. Og i ljøsene av tog at være biler lagt der også. Og jeg følte det ofte øyelig tungt at jeg var så stolt. Og helt til at god skulle ta det vekk. Ja? Men han sier det, hvis du gjør til helt i til morgen, altså, et eller som Rambrautal sier, hvis du ber mer likamtøyt som et livande høylagt og mer damlet offer, så det til en antallig augusterskan, altså ber mer til sjølvan. Jesus ber med sjølvan, at du nu øye med kan bære jo det og over til som vi ble med vann. Ja. Så jeg tenkte hvis det nå kunne ekka hvor vi akkurat gjørs dem, dette her som vi takker fram, og så lykkes som få nøye til å svære på dette her, altså. Bære to og jeg. Ja. Ja, alltså jag hade att det här passar väldigt gott till det som vi långt in i avfyrreisen, Ja. Och jag har nämnt det här att Louis har vi här någon att det är vi en moderna året till interaktivt. Ja. Till att säga att det är bara pastor som Nettopp, ja. som är inte bara en envis tala eller handling men ta för boa vägar. Ja. Och näck av oss här som vi ofta jag blev först att säga att några som bön som vi ber att vänta för kärst. vi ber som vi har så för den här god göra några ting för och eller oj och som han ber och göra. Ja, nettopp. Ja. Kan säga han har givet och till att ge och under till som han lägger och alltså våra bilar lagt och så är gott. Frälsa och Ja, våra bilar så han frälsakare. Alltså han själv. Ja. Ja, och till det som tar hese sanger kom framför mig i år. Och i samband vi hette här och sint dolka och ovärdig var tjänast att vara om 2 år som var präster till god fram henne bär. Ja, bäget har vi saunast. Och kvärt vi ger det här. Och i tär var Herre Jesus. Det är ena värdet till. Ja. Det som är också just nu. Ja, akkurat. Det hade väldigt gott. Alltså han vill ha att han den här samklangen mellan sig och med ett te. Så gav han som han ber till. Ja. För att det är värdet. Ja. Ja, det är akkurat det och tack för ju fullkomliga att du. Ja. Det är att du fullgjorda offren som Jesus bär fram och som han man kan säga häver bor fram och är en bärande stöva. Nettopp. Inför färd någon akkurat vägna. Ja. Att han bär
det här offret fram, alla tøyna till som det som talar akkurat säkert. Ja, han texar av och ordentligt. Ja. Och just nu också säger om till samband vi tar när kan möta och som vi inte skilja. Att här skulle möta och av affären här. Tar vi nu av hjärsta inska livet samma vi honom. Så är det naturligt för och att reagera så där. Ja, men nu måste vi ordna detta. Ja. Men han häver alla tøyna till valde att bestämma hur vi skulle vara. Det är för honom och för kvarnören och så framvägs. Ja. Ja. Ett uttryck till Paulus som faktiskt är vidja med efter skyarna senast. Ja. Ja. Det är samviskorna. Ja. Ja. Han säger det här i Apostlasövna 4:16. Och här är en väldigt rövertjån och nu vi här 4:16. Här säger han ja, han säger här tog lägger man eisne eina vi alltid att hava oskatta samvisko för gode och människor. Ja. Och det här till att han säger lägger mer eina vi. Ja. Alltid hava oskatta samvisko för gode och människor. Ja. Och vi möter att nekvon imeskon støvåna. Ja. Det som är så särskilt också om det är i samskifte vi andra människor. Ja. Och vi får ju inte störst tanken och åren till människorna. Det som vi så blir så akkurat uppgått till hur så reagerar vi. Hur så är akkurat reaktion. Ja, alltså. Är hon halslig eller är en andlig, ja? Ja, och vi är ofta vill inne oss ner för men det är och med det viktigt där. Ja. Tui att så han häver givet och det är vi lov in i och men man kan säga att han bestämmer inte om vi i akkurat reaktion gör bruk av tui lovlon. Eller bara lätta det naturliga människa det som är faktiskt stolka som alltså hållte till människan botten och grund akkurat lika dolka om man är tryggvande eller vantryggvande. Ja, det är det samma. Alltså det här är inte komma efter då. Nej. Och vi först färra vid i en försvarsposition. Ja. Tar vi kanske vi orättvist behandla ja. Och så färra vi det försvara och men vi försvara och köttliga eller halsliga. Och så försvärar vi ofta till reaktionen men vi märker själva att det är inte siktning ut. Nej, det är och det kommer omgång vi, ja. Nej. Alltså hvis vi också om hur jag kan samviska rönsa. Ja. Alltså från upprona och det nya människan, va? Ja. Där ständer ju vi har haft oss framför i Hebreerbrevet och och han snackar om att det här från det gamla pakten eller från Sottmalan och gamla. Jag tror så satt som blev bocka och tarva och öskarna kvojo. Vi har varit slätt och in i euröjn och halkar till utvarstes röjnlöjka. Så kommer han till hur vitt är och röjna. Ja. Så många mår skall ta inte blev Kristus här. Han sa som vi även anta bär fram sig självan. Lojta läsan för gode. Rönsa samvetskockara fra dig och verskon till att han och livande gode. Ja. Och så säger han, så är han ta mittel med för nutjon sottmal. Att heter det nutjon sottmal. Ja. Och ta vitt som vi såg här det nämnt i sanjon här och sint dolka och övertigt och vi dröjna själva, ja. Mhm. Så får vi så får hämta samviskan, hämta röjna samviskan. Ta en ojse att det bästa får heta Arna som halt och gör det i för hästen eller hinnorna. Och tar man så fer och ber om skilta. Och man får nöja. Mm. Då är att det var så själver ute om att han kom till längst ner att ordna, känner jag.
så standa vid att det vet att det är en annan som ska stanna runt. Nej. Och i akkurat för till allt det är som ska stanna runt. Och klar inte att täcka emot en nöj tog det i särskilt en annan sån ägg. Ja, så är det slett för det. Jag får fyrtjävning. Men klarar jag nu att stanna emot det tog halt i reaktionerna. Och okej. Ja. Jag får inte bestämma hur du reagerar i för mig. Nej. Ja. Nej, det är akkurat det. Men det som Ja. är tyck vi och jag upplever själv är lösningen i sån här. Ja. Det är att vi själva har finns så färtliga och medeliga näck fyrgiv, ja. Ja, netto, ja. Att ta i skuggar allt annat i verkligheten. Ja. Och till här utfra att vi kunde fyrgiva. Ja, varst du? Ja, och så han fyrtjäv och kon skulle vi fyrtjäv kvar nörren. Nettopp, ja. Ja. Och det är aktiva som hjälper oss och i alla fören lika mycket om vi vill skilt eller misskilt eller vi vill fyrtjäven eller inte fyrtjäven så må ta omkant till skala till antalet löv i oss. Det kan inte skala det, men det alltid jag kan omkant släppa ivetäka reaktionerna. Nej, det är som Jakob säger att det äger sig vara så. Det betyder inte att det inte kan vara så. Ja. Men det är så här Jakob spyr kvinnan kommer över till kramitlarna. Ja. Och han kommer faktiskt innan från Jakob själva. Ja. Och här är lika som vi till sånt för att nästan stäcka och huxa om och arbete här. Ja. Men tar vi i sån stövon. Då är det faktiskt öliga gott att huxa om hur vi har finns fyrgiv. Ja, netto, ja. Och det är öliga gott att det som du nämnde här att geva sig en under. Ja. Geva sig iver till Herren. Ja, jag är klar. Ja. Och i stövon som man faktiskt inte färdigast vi. Nej, i grunden fast och omgått till största i någon öron. Nej. Du kan inte styra Herren någon. Och du kan helt styra några människa. Men Herren kan styra det här. Ja. Alltså det är tanken som är så gavur. Bäge tar det varit ettla vi och tar det varit väl vi alltså. Ja. Och i halte själver hatt det så om det döra barst vi nämnde så om Jakob säger rösten till att hela anden alltså han häver givet bostad och Jakob. Han häver till han som giver bostad Jakob. Men så säger man till större är nöjen han ger då. Ja. Ta i han fär hämta bostaden. Och ta ständer ramra och touch när Jesus brann tror i. Det här att det då är det bara vers. Går så är det utan ljåar så kanske bättre att det slida bara upp. Och hitcha ut och åter. Jesus brann tror i. Ja, nettopp. Det är att Kristus ska känna sig hemma. Det är så här. Att han säger här i vers 14. Tog er det nu kommer att bia. Ja. Kan bida om. Ja. Tog er det bara knömoinen för färgen. Fra honom har allt som färger öjter i hemliga gör namnsöjt. Och så kommer det att han efter röjstömen dårtar skynar skal djeva tikkon et lokkon, at hit vi antans styrstast vi kraft, og innvarses menneska tikkara, at Kristus vi trunne skal byggva gjørston tikkara. Og vi hørte jo en annen for sida til at han kjenner seg heima, altså han. Det er lukket som han som heter heime sjånen. Ja, nettopp, ja. Han bor i min hjärta. Ja. Og han bor her vid Guds kärlöka, sant? Ja. Alltså akkurat det som tanken här. Ja. Att i öllum förum om halvtid över kanske loppat det om det är inte långt tog är inte faktiskt det att nämna ett attor så allika väl och i tar omstånd som tur kommer och ankat jag läta halvtid attor släppa bestämma hur du ska reagera. Så var allt en roligt så. Ja. Det är sannhet då. Ja.
Men vet människor och löve händer alla tøyna. och vi får som sagt inte störst att såna. Vi får det slett. Vi ska helst prova på det. Nej. Och det som man som en kan ha sagt, det är bara en person och jag kan ha räja. Och till mig själv, va? Och just det här det som är tankt jag nämner är nummer 2, ja. Ja. Att han säger bara gott om att göra mer tål. Och Gud säger nej. Han säger att tål är ögnens avlöjning av trea. Alltså trea, trångt, Ja. som inte vill giva. Men jag må vänja att ha tål. Jag må vänja att ha tål. Kan säga att vänjningen kan vara längdrigen alltså. Tror jag att forma att det är människa. Det är akkurat det. Det är, ja, jag mötte nu i sysken i omkring talen, ja. Och som jag har hört nu sysken till att det är motbräckan som männer musklarna jokna. Ja. Och det var så överförst till den andliga tryckningen att det är att vi det är trångt och det är tungt. Ja. Men det styrker också samståndet så. Ja. Ja, du fast inte, hvis vi tar det fysiske vennjengene, det likamlige vennjengene, du fast ikke vant lika med så vant. Det blir ikke til, da. Nei, og det på en måte så vi til antallet, at det er ting og omstøver som vi helst vil slippe undan, men vi så ikke at han da. Ja, vi er blevet ment og bona i jøkkenen til så for, ja. Og jeg tykker det er det som ligger ui at nær som du leser. Prøv å lese at det er akkurat her om at det som du tålig her. Ja. Prøv å lese det om at det. Ja, oi her. Ja. Nei, jeg sier her faen her. Ja. Til dette vi tål nå, va? Ja. At det er bare godt om at jeg har tål, og han sier nei. Han sier at tål er øynens avløying av trea, eller trångt, som ikke vil give, men at jeg må vennja at hava tål. Ja. Jeg må vennja, ikke sant? Nettopp. og ta kom jeg atra også om Rambrevet. Rambrevet kapitel 5, va? Han sier at det her, at rett og slett at trygg har vi tog noe fri, vi god, vi har akkurat Jesus Krist. Og så sier det, vi har noen her, vi finner et gang, og i trønne, til hessa nage som vi stand og i. Og vi drev saken av vevn under gods. Ikke bare det, vi drev saken av trangten og vi, tog vi vita at trangten virkar tål. Stent på en løs, ja? Ja. Og tål er rønt sinne, og et rønt av sinne vevn. Ja. Ja. At det er akkurat det, ja. At det er prosessen, altså, Ja. som fyrir fram, ja. Ja. Og vi... Men til øyla kjøtt, hvis du tog nu reagerar skavt, at du gjør sånn skava nystøv. Ja, det er faktisk det ringaste. Ja, det er det ringaste. Som er helt bare gjør et oppa. Så det ligger så øyla nær til den naturliga människa at gjør oppa. Så det ser så møts mye ut å få. Men ta det atter Herren som kommer inn i mynden og sier til at det er grunn ikke stort problem. Så du må minnes til at det er døy av Golgata. Da døy holdt ikke at det. Altså, fra min reaksjon er det det. Han døy for sintråkere, kjenner jeg. Men han røstet opp akkurat det rett og slett. Ja. Og irriterer meg veldig at han døy for sintråkere, og det er det samme som holdt det, ja. Irriterer meg veldig, så er det sanne veldig som er nå, va? Ja. Og at det stender øyne at han døy og i holdt noen stendet da. Ja. Men han var livet George i andan, sant? Og akkurat lov er det ikke i holdt noen mer. Men vi er jo i andan, ja. Så kan det øyne tidsja så øyne løgn og i egen øren, et eller annet som oppdager til at han er ikke øyne så. Hvordan bare til han kan være så løs, da han jo er i andan, ja.
Men det är också väldigt intressant att affären och och när låt att välja en juis när. Ja. Det kan ligga ut ja. Ja, ja. Det är gott för och när vi är realistiska ja. Ja. Jag vet inte mycket jag har mött för inte för näck vi kvarst av det här orealistiska. Ja. Och ta plötsligt såna närmast dummar omskyldningar. Ja. Istället för man är realistisk och för just näka vi till som är en trubbelheit, ja. Ja. Just sig själv först och främst då. Ja. Och ofta kan det lösa eisen till öron. Ja. Ja. Det är helt säkert alltså tror jag att han säger här i 4 Korint han säger 4 Korint 3 ja. 4 bra Paulus till Korint och kapitel 3. Här säger han stadfäster faktiskt här boar tillståndna där till att vara hålllig eller andaliga. Ja. Och han säger vitt i Korint att jag bröver fick inte tala vitt som vi andalig. Men bäst som vi hålllig. Ja. Som vi nyfönkar i Kristus. Mjölk gav till att räcka, mat gav till att inte till att hålla det inte än. Ja, till tåla till inte nu helter. Tui tid hålllig än. Alltså han spärrar inte. Jag sitter där och till gott. Ja. Så förklarar han vad det är man har via. Han säger tui ta i övond och träta tickar mittlen. Det ta inte hålllig. Och ber att det kan ät som människor von. Ja. Och nu får han här som för så till några bestämt navn. Men här samma är galdan ända där det. Ja. Ta en säger han Paulsamar. En annan Paulsamar. Det till ta inte och så säger han gasar är ju människa. Ja. Kvad ta Apollos och kvad Paulus. Ja. Och tar har varit egentligen imister. Ja. Tjänare som tid kommer till tryggvi och ta efter som Herren gav einon och kvarjon. Och så tackar Apollos är ju Apollos han var ju lärd upp av Priscilla och Aquila som att det var lärd upp av Paulus ja. Och nu är det kommit här till att nu vill jag ta Korint välja i mitten Paulus eller Apollos ja. Sten för sucha att han stora sammanhang men heter by tvär. Ja. Tjänare. Ja. Som här var första uppgave och han nämner alltså att han säger att vad Paulus tjänar som tillkom till tryggvi och det eftersom Herren gav en och kvarjon och så säger han planta ju. Ja. Apollos vattnar ju. Men Gud gav växt. Ja. Och så säger han först att han plantar att han vattnar till näka men Gud som ger växt. Ja. Och det är det som där väldigt snurrsjom alltså. Ja. Jag har ju alltid känt akkurat som man brukar ett år som naiv och ett eller här. Det är mycket nervöst och enfalt alltså. Godtryckvän. Ja, alltså jag har alltid trott att det blir alltid till att få fyrtjövning. Ja? Jag har inte tåra, inte fyrtjövning en person som kom och BMW fyrtjövning. Jag har aldrig tåra att nokta fyrtjövning, ja. Och så måste fylsnar vara det som det var då. Det minns ena för 2 människor som hjälpte en person och satte vi med. Det ringast att han närvarande ett land körde vi sig själva han till han tar sig komma att och det är vi så ofta. Ja. Men det är 24 kvar i enaste fel. Och det är mycket alltså. Ja. Och det är helt det så sent nu att han inte tar det att komma. Det nu är det ett land som. Så och så är vi människor löven och det kan vara öliga tro på och som en för David säger han var i förrjon ta och i truschen och ut efter dem David så. Ja, minns han ja. Ja. Hej bojtøymare. Han säger så här god dömer inte häntingarna som för fram med mellan te och en annan. Han dömer orsökna till det. Så att det var grunden till. Okej, ja. Han till sålas han säger god ha. Och det så kom detta som jag nämnde ju Jan och Golgata. Det kom till synd och allt det som falla Jesus. Ta var ingen grund att ströjas om näck. Det var ivesteg. Alltså det var inte näka vänt åter till. Så att det nämnde det.
Och så för han in i att det här vi tar som Paulus talar om att skuldet till leje för rätt med festtid. Vi hade slejen för centertickare. Ja. Ja, det är ju. Det är ju det som det är. Det är rätt alltså. Ett av människorna så. Ja. Men skuldet till leje för rättvisa skuld. Så är det själ. Ja. Ante gods och kryssar kviler i vitrickorna så. Och här spelar tingen i alltid. Ja, ofta köra det skärman. Så Tog att vi är berge som du säger nu. Nu är det att rinja till samma personer. Oj, som hävs halt jag ströjas vi. Men som anten, alltså halt det gärnas mot antan någon. Är då inte att gåtäcka orange att anten gärnas mot halt något det ständer inte. Ständer bara att halt det gärnas mot antan någon. Och anten mot halt någon. Men han säger inte att det gärnas. Det är inte gärn. Nej. Gärnt oj antan någon. Ja. Det ständer emot det. Ja, ständer emot det. Ja. Och utifrån toj följer jag ofta här att alltid att från batten av är upplatt rojes ner till de sig sankar som den till Janne sin dolka och värde. Han lärde ju som ovite alltså. Långt att ta. För som så inte kan minnas. Du tar undervist det andra slån jag var tofton. Det var ovite och upp efter han och fällde ju alla tojorna. Lugnt 15 år gammal kom till havnar att lära måla och vara näck hårt jag öliga näck. För gå på att mer av andra då. Ja, näck mer. Och han sitter och ordentligt omsorgan för mig. Så jag vill öliga naiver ta in och är det vitt bibeltimmar och har ju så tro på att näck ha det. Alltså självon, jag har slett haft dessa tropplögarna. Så blir det nog så klackor att jag kan ha varit galösen och ögonet låren och sitter det som en självfällt så att det här hände. Men det var tog att det var upp till något som har större tutning. Hvis man kan se det på sammanhangarna. Ett att det var skuldet till nu ligger för rättviseskuld. Ja, så är det själ. Så att man finner platser till sig själv akkurat här som man har hemma. För att det hållte så det inte att jag blir bötflacka för det. Här tål. God skal nok øysene ordna til at han lever ordna det, skjønner du? Ja. Og det for hans her sakskuld, som til å være nek opptidgen vi, ja, så så sæler, ja. Men til øye måner og her som var. Ja, det är det. Skjønner du? Bare for jeg regner bare for at det fram, altså hva det vi snakker om. Ja. Men och just det som Paulus konstaterar det till att han inte får tala vitt dig som vi antallig. Ja. Men bara så vi hålltlig, så ligger eisne och just ner långslen till Paulus att dessa människor skulle bonas. Ja, vet du det. Och det är ju så omedelig och möjligt till. Det ligger naturliga ojokna vid hava öjliga torsförst vi att vi kan gå äkta fejler. Jo. Och det ligger kanske eisne ojok och mer eller mindre eller ims från person till person. Ja. Är upptiden av och sucha fejler till hinnon. Ja. Utan att sucha som Jesus säger bjälkan och sin egna eja. Allt det här ligger till det naturliga. Men det blir till att bonast och just det. Det är så vi så. Ja, det är vi tar så. Ja, här nu va. Ja. Och det som är så alltså är så valsikna vi är sån här löven här att jag äter detta det för men att är torra samma vi Jesus. Ja. Jag sucha mig själva och hitcha på mig själva. Ja. Alltså bäj av vägläkon och kanske styrker ästen men kanske sälja vi vägläkona. Ja. Till vägläkon som har bruk för att bli styrster. Akkurat, ja. Och jag nämnde att ta ända för gus till arbeids med heja. Ja. Vi teltona och ta upprunalia mitt i fjärsen. Ta hej just att så filenar och ringa till programmören nere. Ja. Och som han säger vem med att du måste se mer akkurat vad du görs då. Ja. Går så tungt att falla med sia fejlerna som är görs då. Men jag har inte med. Skulle teltan få en viskast att som flera och jag hänger ja. Men så måste jag säga så väl. Ja. Men sedan brukte Herren så till att lära mig till att ja men det är inte skam att komma till mig vi tog någon fel då. Nej. Det är inte skam. Nej. Du har battar, jag har teach mig allt där. Ja. Det var väl siktna och till det som är så
Det är till man en affär är för en ur det så likam som ofta vi har sagt om halt ja. Ja. Det är en process som man faktiskt inte helt man vill inte vara utan han helt. Nej. Alltså så kanske man helt inte ville ha varit för utan att alla de röntorna som kom och Det är akkurat det som är så att det är inte bier om röntorna men tar man hickar att då så ser man hur man är lärst och är blivit bonaur och de flesta förron. Ja. Det är ganska fettligt att inte nöjt att trea. Nej, det är nättbakterier. Det var tålat här, ja. Nej, så är det här. Det är bara gott om att jag är ett och god säger nej. Han säger att han kom till ögnans göra med skickning. Det är etnan är det att finna och i skickning mojn. Ja, det vill jag gott. Alltså, helt otroligt. Det huxar om till dömes Efesos brev i 8 och att vi är i Kristus siktnar vi alla antaliga siktning och in i himmelska i Kristus. Så ja. Alltså det är otroligt att man läser till dömes har svaret så lyder bra som det här. Och i Efesos brev 8 och du skåar in och tar väldigt siktning att du har siktnar vi alla i antaliga siktning alltså. Jag lovar vi god och färg Herre och Jesus Kristus. Han som är siktnar vi alla i antaliga siktning och in himmelsk i Kristus. Och så han utvalt i och i honom och är en heimre var grund av det var heil och avlastande för i som så in. Så i kärlöka tillskilja någon framanåtan av att såna korsa sig vi Jesus Kristi att fria raje vilja sånt nej då sånt till pris som man facknar och kom vi och i henne älskar jag. Ja. Att också så till som Sanger säger han borstvis sonen i Roche så var han hemma till han i Roche alltså det var han inte ejablick för att Rastes och kom hem. Ja, han röstade och kom hem. Och han försökte att snacka om allt det som han hej och färgen. Han vill tjäva till snack. Nej, han vill inte tjäva fram. Han lustar sig kött. Nej, han lustar sig kött. Nej. Det är väl gott han nu kvar slags lustar efter också. Sanger säger men han vill inte höra ta om är mina sent. Detta ena bäst han vill det. Här var med i husen, ett heimen, och klattning, dörren och allt det här. Och som förr här ute, alltså mellan svojn här ute, nu i heimen och i Jack, alltså fantastiskt månaden och svojnastalt. Och där han tror jag mättas vid dräven och svojn i auto. Och så gå en gång kalvar med dripen, ja. Känna siktningsna. Ja, siktningsna. Men här sars då öjsnäntan ner illviljan så att de äldre bortjanon som är i hem. Ja. Så här. Ja. Alltså det är otroligt alltså. Ja, det är onkel sagt om vi ser ofta en borstevelse sån men onkel sagt att era vara hinne borstevelse sinne där. Ja. Så det äldre var eisne borstevilster, men han var bara inte fjärstøve. Han var borstevilster heima. Ja. Etla, nær og på. Anker säger att alltså det är en älskande färg. Ja, och det är eisne, ja. Det var så. Ja. Det har ett så rykt och var signa luktelse som kanske inte anna luktelse som kanske det som ständer främst och jag visar Guds kärlek och omsorgen och troan och långsel efter och allt och ja. Och tror att han får sig skälta att han äldre sonen. Men hade svärde som han ger äldre sonen och han grämer sig om att han är inte fincha. Mer hade inte givet lam så jag kunde helt varsla vid vinnermöjnorna. Och svärde till pappan. Ja. Alltså. Ja. Alltså det första året. Han säger bara baden. Alltså det bröt inte på stövna i för pappan. Att han var så man känsker och
tjejlig på alla matar. Ja. Han för pappan var han stadigvæk baden. Ja. Och hade är så akkurat här att alltså fären han hever långsel bäj efter time som är längt borster och time som är närtja så allika väl inte kommit in i glädjerna, in i varslena kan man säga. Ja. Så det är det som han vill vissa liv i varslena. Ja, och så han men det som så vichar eller som vichar med i samband med så tankarna där. Ja. Till att det här att jag inte vilja funna mig i stöven, inte vilja fyrirgiv. Nej. Så det är jävla mist. Öjligt. Inte vilja fyrirgiv. Så är sånt. Ja. Och tog trångten som tog kommer i eller människa kommer i som inte för fyrirgivning. Det är så öjande att det kan bara lösas vid det att du huxar om färger. Som det går han är. Akkurat. Och ösne om man vill använda om det alltså alltså är Kristus fyrirgiv och det färger gode fyrirgiv och i Kristus. Alltså en oj har situationen passa bära kärlek. Det passar bara till han. Ja. Och här och det är väldigt viktigt för oss att vi söker och färt och skilja till att efter du nu inte satt malan så är inte fyrirgivna. Ja. Och då han säger här i Efesos 4 att det sista versen vi kan ta kanske Ja. ta tror det sista han säger ger inte hela andra Guds sorg. Ja. Honom som det insikla vi till ändelösningar dagen. Och det hänger kanske samma vi tror som kommer att då. Ja. Att alla baskleide, allt ilsen, all vrei, alla gängur, all hoan vil lengt fra det konsomleis, alla ønskaper. Og så det sista verset, vær ut hans det, altså i stegen 4, vær ut hans det, gå kvart vi anna. Ja. Miskun som, så tid 4 djeva kvart øron, eins og god hever fyrirgiv til kunne krysse. Og tog vil jeg si at vi ankran som kanskje kjenner at du ber om fyrirgiving fra mennesker, men fikk det ikke, du hever finner Guds fyrirgiving. Og det er det beste. Det er det viktigste. Ja. Og tar vi det finner henne, så er det eisende for å fyrirgiva timen som ikke vil fyrirgiva okkona. Ja. Så nu det är dubbelt det här. Det andra aspekten är så otroliga rykta. Ja. Alltså att hata vi bomberanchen det har alltid ösen rätt med. Hvis jag inte vill så räcker det med åter ja. Och men jag gott det kan inte räcka åter hvis vi så som vi nämnde i början i det här att du ska ge mer till självan. Ja. Är så? Lösningen är att ger vi honom med själva. Tog han nöje med. Ja. Så inte tog jag han inte nöje med. Men han har allan rätten till det. Så kvar är det utan han. Och kvar är en annan utan han. Ja. Så det är här utav det. Ja, och ett för Efesos brev som det kom till med flera från nu då så att det är på första versen nu Efesos 5. Ja. Här som han säger, "Vere tog efter fylgjarar Guds, Ja. som älskar böten, Ja. inte som pushkar i träller, Ja. men som älskar böten och livet och i kärleka. Ja. Eins och Kristus älskar i okkon. Det är ju fortsättelse av det som vi enda är vi här. Ja. Och vi är ett handsteg av vi kvart vi anna. Liv i kärlek alltså Kristus älskar i okkon och gav sig själva för okkon som gav och offer gode till tackaliga enka. Ja. Ja, det är så otroligt alltså. Hatta livet ger inte heller andra god sorg. Nej. Det blir slags tid. Nej. Det är ju inte här ja, är bara nog ett nå och ett av det där finner i sikten vågen, ja. Och så att det är bara gott om att bjärka mig för alla lojen och han säger nej. Han säger lojen teker bostor ärar värsligar eller tøymliga troplökar och helt det närre ät mer. Alltså det är den lojen som fylker vi. Mestlet att
sånn jeg hvor i året godt skal være byggt opp på handamaten opp. Det er det som vi husker om. Og på en måte, hvis du omkant du for en lojing, eller lojing, så lærer du det ikke. Nei. Ikke sant? Nei. Jeg har alltid beundret i Rembrandt og film, at vi rett og slett at trygg for vi tog noen frivillig god, vi har akkurat Jesus Kristus. Og vi har noen, har vi et øyne, finnes ikke lot og Jesu nøye som stand og i. Sant? Ja. Og vi revsakene av vevn og dårlig gods. Tog vi vite, nei, ikke så leis. Og nå vil jeg si. Rett og slett at trygg for vi tog noen frivillig god, vi har nevnt oss, finnes ikke utgang til Jesu nøye som stand og vi revsakene av vevn og dårlig gods. Tog vi vite at vevnen virker Han sier tål. Ja. At trångten virker Trångt, tål. ja. Ja, til trångten her, motsatt, ikke vevn. Trångten virker tål, og tålet virker rønt sinne, og et rønt av sinne virker vevn, og vevnen gjør ikke til skammer, til kærlig ikke godt, så det er uttalt til gjørst noe vi har andre som giver nok ned. Ja. Så. Det er 5 vers ned. Nettopp, ja. Altså, rettjefylkjen ikke vevn, åren trångt. Nei. Ikke vevn, åren trångt. Ja, og ikke best har vi råsaken av trångt når vi. Her, ja, og vi revsakene trångt når vi øysene. Ja. Tog at her virka næka som vi må få fætre i. Ja. Hvis vi tar det andre verset her som man sier, vi hånden har det finnes utgångt ut trunne til seg nøye som stand, og så det han sier, og vi råsaken av vogn dårdgods. Og så sier han, ikke bare det, vi råsaken av trångt når vi, tog vi vita at trångt og virker tåler rønt sinne, hit rønta sinne vogn, og hva betyr det så? Jo, det mest til at så vi da finner rønt sinne, så vita vi at, ja, men dette her ikke det endelige, som vi stand ui nå. Det virker vogn, ja. Og så endar vi, tar ikke passe prosessen her, som hvis nå ikke rett og slett at slik har til noe frivillig, hvis det ikke var inne i bøylaten, så har det færre fra ringen til verre og oppa til verre, ja. Men det her virker øvått, tog at han begynner vi at vi drar sånn av vogn, og endar vi av vognen gjør ikke skammer. Ja. Tog kærlighet gos uthelt og gjørst nokker i hele andan som giver nokker. Ja, alt absolutt. Altså. Ja. Og jeg hadde ikke å lese, men jeg hadde helt lov av livet. Ja, det er helt en standtande, altså. Men så er det her vi vokstre, ja. Hvis jeg bare godt om å lære anta min veksa. Og godt sier nøy, personlige vekster togjen at lusta og teke imot det mer. Ja. Her sier han, her Kolossebraunen. Ja. En øyla gav oppskrift til vekster. Ja. Og ja, nå du kan finne det her. Ja. Han sier faktisk at det samme her. Han sier at ens og tid tog jeg hava tid og imot Kristus Jesus i Herren livet såles ugenom. Altså, vi kommer til hans her, vi ånkom, og finner alt. Halt av jeg livet på tammatene. Og så sier han, å være rådfest, og lete til å bygge opp i hånden, og stedfeste i trunne. Eins og tid det lært. Og så sier han, og vakse i henne, altså i trunne, vi takkar djer. Ja. Og det er en fantastisk oppskrift, at vekse i trunne, vi takka. Ja. Og han sier at han som offrar takk med, ja. Ja.
Ja, jag minns det, jag hade alltid nämnt det för att det är i min bästa mantomstövn tala och mega kvalitet testa. Så får vi ett sorgligt samsmöte i Vaja. Ja. Vi har alltid varit en frutja där. Och tera kvitsorna. Ja. Och så är Agnes och Oliver Thompson vi. Agnes var Klaxvik och han var ur Göta. Äldre folk och det kom så att snacka vi med om att det är akkurat det som tog Lise nu med talon. Och ta sig det att det är vi med att lägg mest till Paul att ska det växa så är det så lös att som tog läsa i den här versen att alltså till tag och möte Kristi Jesus, Herren och livet sålös och i honom. Så är det alltid vi att ta emot. Akkurat uttryck här. Och ibland nog slackor. Alltså alltid vara jag var tarva att ta emot. Ja, alla tog att ta emot. Det känner och att det här är så omgång till färre framarattor. Akkurat att det här att livet som man alltid tar emot. Och tal jag är inte så gott alltså. Hvis det är människan det att tala. Att alltid ta emot, ja. Nej, det är... Men det är ju grunden till han säger. Ja. Att personlig växtertøyen är att lusta och ta emot det mer. Ja. Alltså ta emot Kristi Jesus Herren. Livet sålös och i honom. Alltså det är en person eller två som blev ett lögn. Ja. Och så det är intressantast är det är bara god om att hjälpa mig vid att älska honom och lika mig som han älskar mig. Och Gud säger ja. Nu är det börja år, säger jag. Jag skiljer mig, ja. Ja. Akkurat. Ja. Jag husker om en av bøn som vi läsa i evangelien som Jesus svärar akkurat överåt. Ja. Det var ta i Peter att han finner det var sikna i undre av så fiskeveien, ja. Ta han säger vi Jesus, han ber Jesus. Ja. Fär fram här. Tog syndir med våra. Och ta vi faktiskt att det just ner syndolka och overdi var tjänasta ödelvär om to ei som var präster till god fram henne bära. Ja. Och Jesus han svärar släck på att det här bönna. Nej. Men han svärar akkurat överåt. Ja. Stegen 4 att aktar Peter och fer från honom. Ja. Så säger han Peter, fylg med här. Ja. Fylg med här, ja. Jag ber att ja. Ja. Så jag ska göra det till människofiskmanna. Och till säga att Peter blev kallad till att fylja Jesus i att älska och att sikna andra på samma måte som Jesus. Ja, klart. Ja. Och så att det också om vad vi bitcha. Vi bitcha att det klätte som aldrig switcha vid. Och synden kan oj hatta. Det som tar höra till. Och halja anden vittnar och i bröstet okkara att öjto och släpper och bryter pakterna. Ja. Så att det är helt annan standard. Ja. Att det är så stor och dyra bär sannläggare att man som naturliga människan nästan tar inte att ta där upp. Nej, vad det är inte den naturliga människan. Så det är tan olja att här flyter till vars styrmätta hött till och nyer kommer vi antans miltorött. Hvor glädje är det inte som öjna savnas ta. Och här kommer dator in i det. Som öjn. Ja. Allt som öjna. Och fratar själv en glädje och kraft och siktning fra. Ja. Att det är ja. Att det är en gammal sanker. Ja. Kan ju för att han tog lärta som baden. Ja. Alltså han står här när det var att han var född. Det är ju alltid nästan någon.
1813 til 1800 og nei, jeg tykker vi ikke med deg nei, jo. 1813 til 1836, så hadde det ikke vært gammel. Nei, jeg tror jeg fjør det var hakst. Ja, Victor Danielsen, ut. Men det er øyla nekva gav og sender ister ui hesten tøyarskeiene. Ja, veldig nek. Og tar færre bort i hjertet vårt. Ja. Mary Peters. Ja. Det virker som at hele anden hever åpenbæra sannleikan og i Kristus på en særlig måte, altså ta hver nekva har tisdag tilsyn, og han var ist atter sanger om det. Ja, det måtte ha vært. Ja. Ja, det måtte ha vært. Så kommer det her, det sørste verset som vi skriver inn i det her. Jeg ber for annars birar, og oppfyllelse av slav Kristus her. Det er øyla ramande sagt. Jeg ber for annars birar, oppfyllelse av slav Kristus her. Og skulle vi ikke for tog, ta i lovløses ante og løsstokken fra lovsinderen av deg hans. Ja. Men øysnet her, ta i videre trekkjærsteg, jeg vil jeg fyrirkjøva. Ta bæra birane til tøymon. Nettopp. At det ble øyla størst for meg i samband med hese tankar. Ja. Og ikke hitt. Ikke det motsatte. Nei. Nei, det er akkurat det. Han sin øynløgjen han så størst løntarmal og i møgner ver, akkurat som du leser her i Kolossbrevnen. Kristus i akkon vandurtaren her. Løntarmalet og i heimen og i Kristus i akkon vandurtaren. Løntarmalet. Ja. Kristus og i akkon vandurtaren. Ja. Det er at det er landamal her som er verst verlig at ta om, og som har faktisk atlant tøytning for hver enkelt av oss, at dette landamalet vil lade opp innan ui oss, vi hele andan, og vi hesten her livande i årene. Det brøyder alt løyve. Det brøyder fullkomlig alt løyve. Og atlant innstilling til løyve, ja. Hvis det er en fyr, jeg sutja løyve som en abira, det er det nek som gjør det, ja. Tog løyve for ytla vitt av måned, og løyve andre vannere, men og i sånne her landamalen som ligger i Jesus Kristi, ja. Og jeg vet ikke hva man kan si om til at det er et landamal, det er åpenbæret som så løsning, ja. Men til eisen er landamal på tammatan fire nek, at det her var ikke oppdaget enn. Og man har hørt dette så ofte i jøkken løyve til mennesker knapt har sett dette her underfulla ljøs. Hvor har vi ikke sett det før? Ja? Og det er noe som man ikke, ja, og rekker ikke kærlighet kan finne vildt selv, sier Hassankren. Ja. Så det er det tror vi bare ble vi på, da. Takk for det. Ja. Jeg husker, jeg tror ikke her, det var et her som taler til meg, altså, å bære hver annars. Ja, bære hver annars bære, sier han her. Og han, Galaterbrevet, han sørste kapitlen her sier han, brøver, om det anker skulle være tidsen av foten av ankrere sint, så hjelper hun til rettes til antallet vi spekførs anta, og sørg til den kjøls at ikke eisen to er frestaver. Og så sier han her, beint at han at bære hver annars birar, og oppfylle såleies lov Kristus er. Og så sier han langer nere i 5. verset, at her sier han at bære hver annars birar, i 5. verset sier han, til en og hver skal bære sine ekne bir. Og jeg minns, jeg undrast å jeg sier at han sier nesten motsatt, men til hver sitt år for birar her av Fromalen. Jeg minns da studiebibelen kom i huset, så var det nek som leser opp som man ikke ser årene. Og bare hver annars birar året baros, det er nesten binder om birar.
medan till en kvar ska bära sin äkta bira i portion. Ja. Alltså en kvar ska bära sin äkta portion, va? Ja. Sin egna lot. Och det ger ju en öla månad här. Ja. Och det säger att vi kunde inte sammanlukna vi kvar annan. Alltså. Ja. Jag finns ju min lot och du finns din lot. Och det häver två eisen som hickar och lustar. Ja? Och men oj tui så var faktiskt om eisen hjälpa kronören. Ja. Att bära det är bilarna som av imskosläs som kunde vara. Särskilt här till att stol och stiga kvar annan oj tui andaliga. Ta oj som han säger här att om någon onkel vill tidsna foton. Ja. Av onklar sint. Ja, hur skulle vi så reagera? Hur skulle vi som personer, hur skulle vi som samkomma reagera? Ofta det vi reagerar skævt, men här lägger han upp till oss att vi reagerar andaliga, vi spärk för anta och ansätter oss själva nästan. Ja. Sier Øyland jeg, hva sier åren gjør. Ja, helt utrolig han Ja. Men vi kom til enden, Paul. Skal du begynne å bønne seg, Jakob? Ja, herre, takk for at vi kunne sitte her i dag og samtale om det, så det er bare vi skifter i liv i okkara og i liv og kvarjen som har det til. Og ikke minst herre, hoksa vi om deg som ikke enn kjenner til. Herre, kanskje til først, og jeg noen hetta som vi nå har båret fram, at løye omkran til å suttje hvordan åndfullt det å være til på at trytja vår beie fra haltenen og fra sintene, og trytja vår inn og til elsker jeg røyke, Guds sånne røyke, og evige forsekla vår, og som skriver stenter, Øysene har panten og på arven og dårdene. Det tog en heilig ante som her og i oss, Herre. Takk for det. Takk for at vi kunne sitte her og ta oss så bort fram om vigeskifter som er atlantøytningen for okkara lov her. Og ta jeg vidt ikke standa røntene, Herre. Ja, så er det at han ser med vi oss akkurat som du varst av vår. Og du ber oss bare røyse oss og halda fram. Du vilt, Herre, at som skriver stender, ångan sindra deg, du vilt at alt skulle komme til vents og liva. Og til å slippe av et ångan til undan her, over eggløyt, vi er jo til ljøse som du sett til å være hjørne, at han har til først inn i dårdene sjálvor. Det sier du òsne. Så takk for det. Takk for at vi kunne til og segna Anja og segna okkom båar, segna foreldre hennara, segna bodjanar og alt som virka vi her. Vi ledja deg til en hånd og takka for hesa løten, Herre. Og takka for deg som ledja øyra og hjärsta og sende til det som kommer fram fra her til hjärsta torra. Og i Jesu navn, amen. Amen. Og vi Jesus så vi kommet til enden av hesen parsten av hjertemål. Og vi tror Anja Hansen, som tek seg av det tekniske, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen, vi takker for okken, for hesefer. Og så fer jeg eisne at bare at minne av at hese parstene her, som har vært undan hese parstene, jeg suttja og høyre av YouTube-kanalen til Iktus Sjånvarsp. Og vi eisne høyre atter av Kjei Kristelig Kringvarsp. En annen fer, tusen takk for Jesu fer.